Välkomna! Jag tror vi alla kollar på serier som SvampBob, Rugrats, Powerpuff, Pinglorna, Snurresprätt och många, många fler. Och alla de här är inte så barnvänliga som du kanske tror. Så nu kommer jag ta upp 10 sexuella hemliga budskap man kan hitta i barnprogram. Och innan vi drar igång, är du inte en del av den här underbara familjen här på YouTube, så glöm inte att klicka på prenumerera-knappen, så kör vi igång! I ett SvampBob-avsnitt kan man se hur unge herr SvampBob står med ett par kalsonger på huvudet och frågar mig inte varför. Men om man vänder på bilden, vad ser du då? Om du har samma hjärna som mig så ser du klart och tydligt att det är hans näsa. Are you ready, kids? Aye, aye, captain! Och vet ni vilka mer som säger så? Pedofiler! Jag hoppas de här var rena alltså. Usch! Nästa sexuella hemliga budskap hittar vi i filmen Rugrats, där Tommy och hans vänner är på upptäcktsfärd för att hitta Tommys lillebrorsa. De kommer sedan in i ett rum fullt av ungar som börjar sjunga, och det är då de sexuella budskapen börjar trilla på. Where am I? How did I get here? Men lyssna vad de säger här. Och här. Alltså shit, vad sjukt. I en barnfilm, varför är de tvungna att klämma in det där i en barnfilm? Alltså jag fattar inte. Nästa sexuella hemliga budskap hittar vi i det gamla träsktrollet Shreks film. Shrek och åsnan ska åka för att besöka Lord Farquaad, som bland annat försöker sno Shreks tjej. Men sen när de kommer till Lord Farquaads slott, det är då den sexuella referensen trillar in. That must be Lord Farquaad's castle. Uh-huh, that's the place. Do you think maybe he's compensating for something? Ja, förstod ni? Alltså, man brukar säga att om man har en liten, ni vet, så måste man kompensera för det genom att ha något stort och lyxigt, som i det här fallet var Lord Farquaads slott. Så ni kanske undrar varför jag alltid står och käkar stora korvar. Ja, ni får dra slutsatsen själva. Nej, vad ska jag? Eller? Nästa sexuella budskap hittar vi Roccos moderna liv. Och jag har alltid undrat för jag var rädd för den här serien när jag var liten, och nu har vi svaret på det här. Den här serien är fullproppad med sexuella budskap, och inte minst när Rocco börjar arbeta med telefonsex. Oh baby, oh baby, oh baby. Rocco? Mrs. Bighead? Och om vi tittar i bakgrunden så ser vi att det står hotline, vilket på svenska heter linjen, alltså dit man ringer för att ha telefonsex. Fråga mig, jag vet. Nej, jag kom på nu att när jag var liten, innan jag hade kommit in i målbrottet, så brukade jag, för tjejer ringde gratis till heter linjen, så då låtsades jag vara en tjej. Varför gjorde jag det här egentligen? Och så ringde jag och låtsades vara en tjej till så här snuskiga gubbar, så jag bara, ah, Magnus, du, oj, oj, oj då, vilken vacker stämma du har, puss i puss på dig, Magnus. Varför gjorde jag det? What the? Är jag sjuk i huvudet? Och sen innan man la på, så avslutar man med så här. Ja, hej då! Magnus, nu ses vi nästa vecka! Då hörde man bara, så hade de slängt på luren. Ja, en lite rolig anekdot ni fick ta del av där kanske, jag vet inte, ja. Eller så borde jag söka hjälp. Det kanske är det vi kom fram till. Oh, ja, vi fortsätter med Rocco igen. Kolla även på lappen till höger om Rocco, där det står att han ska vara snuskig, het, men också försiktig. Vilket kanske är något jag skulle haft när jag höll på att ringa de här samtalen. Ni minns säkert Powerpuff-pinglorna. Ni minns säkert att de här Powerpuff-pinglorna skapades genom en olycka när deras farsa råkade i den hemliga kemikalien AIDS. Ja, jag kollar för mycket Cartoon Network i mina dagar. I alla fall, i ett avsnitt kommer pinglernas nya vän Robin hem till dem, och då förklarar deras pappa, professorn, att han skapade de här tjejerna, pinglerna, genom en olycka när han råkade i den hemliga kemikalien X. Och då svarar Robin, I'm the professor. Yeah, he made us in his laboratory by accident. Well, what can I say? Don't worry, professor, I was an accident too.
Don't worry, professor. I was an accident too. Alltså, fattar ni? Hon var också en olyckshändelse. Alltså, hennes föräldrar glömde väl använda kondom, kortfattat. Men varför måste man lägga in såna här sexuella budskap i barnserier? Alltså, jag fattar inte. Kan man inte bara låta barn vara barn utan att hålla på med såna här sexuella... Ni minns säkert den gamla klassikern Dexters laboratorium. I ett avsnitt snor Dexters syster Didi en energikälla som Dexter behöver. Och för att få tillbaka den här så måste Dexter följa en massa olika ledtrådar som Didi lämnar åt honom. Och en av de här ledtrådarna leder honom till grannhuset, där en grannkvinna öppnar dörren. Och hon går sen för att hämta kakor till Dexter, och så tappar hon en kaka. Så hon böjer sig ner med rumpestumpen rätt upp i vädret. Och på hennes rumpa kan man läsa Dad's Trophy. Och ni förstår säkert vad de menar med det här. Alltså, den här rumpan tillhör pappan på ett sexuellt sätt. För det finns något som heter Trophy Wives, och den är en ung, snygg kvinna blir ihop med en äldre man. Och den här kvinnan ses som en statussymbol för den här mannen att vara ihop med. Så här fick skaparna serien alltså in en ledtråd för Dexter och ett sexuellt hemligt budskap. Alltså, varför? Jag fattar inte! Varför måste de ha in sådana här sexuella budskap hela tiden? Jag blir tokig. Ni känner säkert till Flash. The fastest man alive. I ett avsnitt står han och pratar med Hawkgirl. Flash och då skryter om att han är världens snabbaste man. Och då svarar Hawkgirl, ja, ni kan kolla själva. Fastest man alive. Which might explain why you can't get a date. Yeah. Hey. What's that supposed to be? Och för att vara världens snabbaste man tog det ganska lång tid för honom att förstå den där dissen. Och för er som inte förstår ska jag försöka förklara det här på ett sätt som inte blir för porrigt nu. Hon syftar på att Flash är världens snabbaste man och därför kommer extremt snabbt vid samlag, alltså när hon... Nästa sexuella hemliga budskap kommer återigen från Svampbob Fyrkant. Han är en riktig liten porrgubbe, den här fyrkanten. I ett avsnitt blir Svampbob vän med en sjöhäst vid namn Mystery, som han försöker smyga in på Krusty Krab, alltså hamburgerrestaurangen. Och Mystery tvingas vänta utanför restaurangen, och då kommer två fiskar förbi och tror att hon är en så här leksakshäst man rider på, en så här som brukar finnas på mataffärer. Och fiskarna försöker sedan hitta något ställe och stoppa in myntet på för att... åka en liten åktur på den här hästen. Och jag tror ni kan gissa var de stoppade in det här myntet någonstans. I can't find the coin slot. Here it is. Den här serien är ganska ny och finns att se på Netflix. Och man kan ju lätt tänka sig att en barnserie på Netflix borde vara extremt oskuldsfull. Fel! Några föräldrar kunde, om de pausade i avsnitt 35, se den här bilden som klart och tydligt avbildar en manlig penis. Och jag vet inte varför jag sa manlig, med tanke på att det troligtvis inte finns några kvinnliga penisar. Men det är inte alltid man har alla hästar i picknickkorgen, så att säga. Men i alla fall, efter man upptäckte det här så togs det här avsnittet bort och det finns inte att se längre. Okej, här kan vi se Snurre Sprätt och Daffy Anka sitta på en biosalong och bara ta det lugnt. Eller Playduck! Och för er som inte vet så finns det en gammal porrtidning som heter Playboy, och det här är klart och tydligt en referens till den gamla porrtidningen. Och ni känner säkert igen Playboys logga, som är en kanin. Vem är också en kanin? Snurre Sprätt! Och det var alltså 10 sexuella hemliga budskap i barnprogram. Och om du vill se en del 2 på det här, glöm inte att lämna en like, så se att ni gillar den här videon. Och rätt svar på förra veckans shoutout-tävling var... Oshino! Vilket kanske inte är så mycket att skryta över just nu, men... Ja, så var det i alla fall. Och vinnaren är ingen mindre än... OGFN3! Mina grannar måste älska mig, så. Och vill du ha en shoutout i nästa video? Allt du behöver göra är svara rätt på den här frågan. Vad heter Svampbob Trekants husdjur?
Han börjar dregla så mycket jag tar i. Jag kan inte prata nu. Och glöm inte att du har mycket större chans att vinna om du prenumererar, har slagit på notisklockan och följer mig på Instagram. Där har vi den. Och jag vill bara säga återigen hur mycket jag älskar varenda en av just er. Alltså jag har de bästa prenumeranterna i hela världen. Det är helt sjukt. Så glöm inte att ha det riktigt bra, så ses vi i nästa video. Ciao!